Hallå! Hej! Hey! Oh, gud vad tråkigt att se dig! Ja, visst är det utvist. Ja. Det var väl igår vi såg. Ja. Oj, vilken ful jacka. Tycker du? Den är gammal, va? Den köpte jag igår. Men den här lägenheten, den är verkligen dåligt planerad. Ja, visst är den. Och vi vantrivs, Micke och jag. Något så fruktansvärt. Ja, ska vi dela på en flaska vin? Jag tar nog gärna en hel flaska själv, tack. Ja. Man dricker ju alldeles för lite. Ja. Men du, hur är det då? Jo, hörde du, jag ska klaga. Och du själv då? Du ser verkligen gammal ut. Tycker du? Ja, men du, nu måste du berätta, hur har du och Micke det nu för tiden? Ja, nej men gud, Micke har ju träffat en ny. Nej men vad säger du? Ja visst, förstår du, så sexig tjej, 24 år. Men vad kul! Nej men hon är så söt och trevlig så att det inte är klokt. Men vad roligt. Ja. Och du då? Bosse, är han lika fet och hopplös fortfarande? Ja, ja. Och det går så dåligt för honom i fjällan. Ja men du, så att det är jag inte förvånad, för det brukar jag säga att Bosses röd, det är en kille som nu kommer att gå riktigt dåligt för. Vilken fruktansvärt ful tv. Visst är den ful? Och ja, du förstår att vi tittar alltid på tv. Ja men det är ju samma med oss. Vi tittar på allting utom Rapport och Aktuellt. Men det är ju det att det finns ju inga dåliga tv-program. Men det gör. Ändå tycker jag att man tittar för lite. Mm. Men det är väl det att man borde gå mindre på teater. Ja men jag säger detsamma. Man sitter ju alldeles för mycket och degar på Dramaten. Oh. Vi var ju där senast igår, förstår nej. Du? Ja. Oh. Igår var det jag som sa till Micke att nej, så är det ikväll är det vi som är hemma och tittar på tv istället. Man måste göra det ibland. Men du vet ju det att det är så billigt att gå ut. Man gör icke av med några pengar. Nej, och skatten tar ju inte mycket. Vet du, det är någonting som står väldigt, väldigt rätt till i samhället idag. Nej du, det här var ett hemskt surt vin. Ja. Men nu måste jag verkligen tänka på att sitta på en stund till. Nej men varför det? Du kan väl gå? Du är inte klok, du har väl inget annat att göra? Nej men jag har ju massor för mig, snälla gå! Ja men då tar jag dig på orden. Men du måste följa mig ut, jag hittar inte så bra. Nej, så det kommer inte på fråga. Du, ja, det här var verkligen meningslöst. Ja, det här gör vi aldrig om. Nej. Vi får se till att det inte blir av. Hej med dig, gumman. Hej då. Du, trilla i trappen nu.